kan börja. Har vi en tid igång? Kör! Va? Ja, kör du! Kör du! Han tar tid när du kör igång. Ja. Kör igång! Jajamän, det är bara att äta! Oj, han var Sverige! Hallå Norge, det här är Sverige som tar rekordet att checka smörkort. Vi är bara gottar hos era bekymmer. Oj, oj, hallå, det är allting i målet. Halvpaket, 100... Det är typen av vår stor gruppen för er. Ha ett gott nytt år. Hej Sverige.